Det här har ju varit ett väntat förlopp och jag har sett fram emot att få lov att ge min syn på saken till förundersökningen. Och det här är ju första gången som jag har getts möjlighet att göra det. Det har ju skett idag. Mm. Och vad är din syn på saken då? Ja, det har jag ju redogjort för tidigare och jag anser, bestrider ju självklart det här. Vad händer om åklagaren beslutar sig att gå vidare med ett åtal? Ja, hur lyder frågan? Ja, vad händer för dig då? Kommer du att fortsätta, tar du time out då? Eller vad händer om du blir åtalad helt enkelt i ditt fall? Vad säger du själv? Ja. Eller om man flyger till Mars? Nej, det kommer jag inte att göra. Vi har ju haft en öppen och pågående dialog kring detta ända sedan start i partiet. Och jag vet att jag har ett väldigt starkt stöd i partiet och förtroende även i relation till den här frågan. Så nej, det kommer jag inte göra. Skulle du inte förtroende överhuvudtaget att du nu är misstänkt för ett brott? Som sagt, vi har haft en dialog löpande i partiet kring den här frågan och jag känner mig väldigt, väldigt trygg med det förtroende och det stöd som jag har i partiet. Skulle du bli överraskad om du blir åtalad? Ja, men som sagt, som Thomas Olsson har redogjort för, det är varken upp till min advokat eller mig att avgöra, utan det är ju någonting som åklagaren får ta ställning till och då får vi adressera den frågan då. Men jag tänkte överraska. Måste det gå?